Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara till I Am Fish. Det här är ett spel som ni har föreslagit på min Discord-server, discord.gg/banankakor. Det var Xundil och Mr. Mystery som tyckte att jag borde spela I Am Fish på kanalen. Och det här är en spirituell uppföljare till I Am Bread, om jag har fattat rätt. Och I Am Bread var ett spel som vi hade väldigt roligt med på kanalen. Så nu testar vi och ser vad I Am Fish är. Kan jag ta mig vidare ut till havet som en fisk, precis som samma sätt jag tog mig som ett bröd till brödrosten? Det där det handlar om här. Så det här spelet måste du spela med kontroll. Så okej, nu ska vi se. Hold control tail. Jag simmar sakta fram. Turn p- Wow! Look at me! I'm looking in all directions. Okej, jag fattar. Fy fan, det var ett jobbigt sätt att styra på. Jag måste styra fisken genom att dra liksom spaken fram och tillbaka på min kontroll, och nu åkte kontrollen ut. Nja! Åh för fan vad jobbigt det här. Vad ska det vara så här i hela spelet? Då måste jag ge upp om 5 minuter. Vad fan är det för ful fisk? Okej, vi ska simma till the light. Och nu dog vi. Det här var spelet. The end. Tack för att ni har kollat på den här serien. Jag är nu död. Eller så är jag i den här. Jag är i ett akvarium. Det där det handlar om. Och jag måste ta mig bort från akvariumet. All right. Hur ska det här... det här kommer ju säkert sluta skitbra. Okej, vänta här nu. Lugnar vi ner oss. Vart ska jag någonstans först och främst? Jag ser en checkpoint. Eller någonting. Och jag simmar upp och ner. Jag ser ingenting. Och de här kontrollerna är inte min vän just nu. Så mycket kan jag säga i alla fall. Nej! Du, din lilla fiskfärs. Kom igen nu. Ja, vi har en checkpoint. Var är nästa checkpoint? Rakt fram. We got this. I am fish. Jag har varit ett bröd och nu är jag en fisk. Och jag simmar upp och ner och jag simmar rakt fram. Och det är lugnt. Vi rullar framåt. Vad händer nu? Vi rullar försiktigt. Vi rullar försiktigt som fisk. Vi landade på madrassen. Då var det lugnt. Jag antar att vi inte får gå sönder. Kan man liksom spricka lite grann eller någonting? Och det är lugnt. Eller får man inte ens spricka lite grann? Oh my god. Hallå. Kontrollerna var inte att leka med i det här spelet. Kan du vända dig om, din fula fisk? Nu ska vi ditåt. Bra fisken. Nej, inte det här hållet. Det här hållet. Bra. Nej. Bra, vad fick vi? Vad var det där? Vi måste ju slå speedrun-rekordet här. Vem är det som har speedrun-record, world record på det här? Okej, vänta. Ska vi hit ut nu? Jag vill ha en ny checkpoint, känner jag. Nej. Vi måste ner på de här stegarna här, eller hur? Vem har en fisk i ett runt akvarium för det första? Man fattar väl att fisken ska fly, eller? Okej, men nu åker jag ju bara bakåt här. Fisken! Bra! Nu får vi fräs! Nej! Bra! I mitten! Bra! Landa! Safe! Vi rullar! Det är lugnt! Checkpointen! Ge mig checkpointen! New! Checkpoint! Jag trodde vi skulle dö, men vi överlevde. Vart ska vi nu då? Stopp! Inte ner för kanten! Nej! Vi kommer köra ut för kanten! No! Nej! Det var inte det jag ville! Nu då? I'm gonna die! I'm dying! I'm now dead! No! Jag var en simpel fisk som inte löpte någon utanför mitt akvarium. Allt var på grund av Martin Böhm. Det var han som krossade mitt fina glas. Det gick i kras. Ville vara en simpel fisk. Vi får försöka igen då. Okej, nytt försök här. Nu ska vi, jag tror vi ska hamna på den här lilla rampen här nu. Eller vänta, varför skulle jag vilja åka ner här? Jag vill inte ner här. Eller vill jag ner här? Jag vill ner här, men inte ner där. Nu går det sönder. Okej, den här gången. Lilla fisk. Så ska du inte krossas i marken. Okej, det ska jag se till.
hoppas jag. Försiktigt. Åh, vad bra. Åh, vad bra du är, fisken. Vi kommer komma till nästa checkpoint nu. Om du bara lugnar ner dig lite grann. Att den inte gick sönder. Åh, vi har sprickor. Vi har sprickor. Vi har spruckit lite grann. Det är okej. Okay. Kom igen. Här har du checkpointen. Här har du checkpointen. Woo, we did it. Så vi är fortfarande lite spruck. Men vad gör ens de där grejerna där uppe? Är det liksom fiskmat? Vad vill jag ha fiskmat till? Jag vill ju bara ta mig ut i havet. Antar jag är vårt mål. Jag ser checkpoint. Ser en till checkpoint. Kom igen, frisken. Fisken, Fredrik. No. Andra hållet. Är ni klara? Jajamensan, fattas bara. No. Fel håll. Ditåt, ditåt. Bra. Yes. Nice. Det här är bara första banan. Jag tror det finns två än så länge. Förstår ni hur svårt det här spelet är för mig? Det kommer vara... No! Nu, I am fish, så är jag fisken. Vi måste bara tänka som en fisk. Hur tänker en fisk? Det vet de inte, för de har glömt det de har sagt efter 3 sekunder. Är det inte som en guldfiskar? No! Fisken kommer dö igen! Oh, snyggt! Bra, Fredrik fisken! Fredrik fisken rullar vidare mot oändligheten och vidare ner på madrasserna. Safe! No, checkpointen då! Akta checkpoint. Nu missar vi inte checkpointen här. Fredrik, bra. Och nu då? Vad ska jag göra nu? Och det finns luftmadrasser här. Eller vanliga madrasser. Någonting. Madrasser i alla fall. Oh! We're safe. Vi överlever. We got this. Oh nej. Nej. Vi kommer bli påkörda av en bil. 1, 2, 3. Ah! Oh, vad rädd jag blev. Så vi måste passa oss lite. För bilarna sen då. Kom igen nu. Fredrik fisken. Kom igen. Ja då. Ah! No! Jag trodde vi skulle klara det. Jag kommer bli påkörd. Jag överlevde. I got it. Nu måste vi bara stoppa till lite här. Okej. Var är mål? This is mål. Eller vänta nu här. Vi måste ju spräckas först, eller hur? Uh-oh. Oh. Okej, okay. Nice. Vi gjorde det, tror jag. Då kör vi in nästa bana. All right, så det här är alltså bana 2 utav 2 i I Am Fish. För det här är bara en prototyp än så länge, om jag har fattat det rätt. Så vi har klarat en bana och nu ska vi gå vidare till nästa. Oh, det här känns redan mycket svårare. För nu har vi ingen safety rail på sidan här. Fredrik, okej, hit vill vi inte ner. Inte här Fredrik. Det börjar inte bra för Fredrik idag. Kom igen, Fredrik. Bra, nu är vi på rätt väg här, Fredrik. Nej! Och vi måste ner på luftmadrassen där. No, Fredrik, what you doing, Fredrik? No, this is not the way! Oh, vi klarar oss med några sprickor bara, det är lugnt. Vi har alla haft lite sprickor ibland. Rakt fram ska vi. Det här är perfekt. Nu har vi det inte. Vi är döda. Vi fick i alla fall en checkpoint, men hur ska jag komma upp rätt på... Stegen är mitt problem här. Du måste hamna helt rätt på den här stegen nu. Full fräs, kom igen. Bra, det där är bra. Det är bra, det är jättebra. Åh, vad jag är bra. Jag är så snygg och jag är så bra. Vart ska vi nu idag? Hallå, tralala. What are we doing? No. Fredrik. Aj, Hasse. Okay, om du bara kan rulla ner försiktigt ner på taket här. Så tror jag att det kan gå bra. Nu. Här. Det går bra. Det är okej. Okay. Vi är okej. Okay. Vi är okej. Okay. Oh. All right. Våran skål gick sönder, men vi är i vattnet, så jag antar att vi kan överleva. We're surviving. Okej, okay, in i det här hålet nu då. Hallå, Fredrik, du hjälper inte till nu. Fredrik. Där. Bra. Nu. Oh, jävlar. Ha, akta huvudet. Aj. All right. Vi är här i kloakerna, I guess. Kan vi ta checkpointen? Fredrik, kan du ta checkpointen? Bra. Okej, det är lite jobbigt att styra fram och tillbaka här nu. Kan jag hoppa här emellan, eller? Är det där jag ska göra nu? Hur ska jag hoppa över? Kom igen. Hoppa över. Kom igen. Fel håll, Fredrik. Du går åt fel håll nu, Fredrik. Gå inte mot ljuset, Fredrik.
Jaha. Aha, kom igen Fredrik, över kanten, Fredrik, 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 du är så nära. Åh, tack gode Gud, vi klarar det. All right, vad väntar i det här då? Massa skräp. Varför är det massa skräp här för? I don't enjoy that. I don't enjoy this shit. No, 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 no. Hur får jag bort den? Varför har jag skräp på huvudet för? I'm gonna drown with this. No, I'm dying because of the plastic. Because of the plastic that we humans throw in the water. Damn it. Okej, så jag måste undvika plastiken alltså. Good to know. Okej, över nu. Kom igen Fredrik. Nej, nej, fel håll. Fredrik, nu. Börja inte nu. Börja inte nu Fredrik. Nej! Den här delen hatar jag nu med djupet av mitt hjärta, okej? Nej, du skojar med mig. No, no, no. Akta plasten för guds skull nu. Vi är på sista hoppet här nu Fredrik. Om du fäckar det här för mig, då kommer jag fäcka livet för dig, okej? Ja! Yes! Ho! Oh, det där var svårt så det bara skriker om det. Fredrik! Oh, jag är glad över att du klarar det där nu. Men jag är lite fundersam över varför det är så läskig musik fortfarande. Oh, allting är bra. Livet mår bra. Jag mår bra. Fredrik mår lite sådär för att han har bankat gul och blå i de här rören nu tror jag. Men det är okej. Okay. Wow, vi fastnade i röret där. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. What? Oh, okej. Okay. Vi har en ny vattengrej. Och nu är det bra musik igen. I'm a survivor, I'm a capilla, I'm a smaliva. Oh, jag gillar den här mycket bättre än vårt akvarium. För den här rullar mycket bättre än vad akvariumet gör. Okay, ska vi ut här nu? Where are we going? Kan du hjälpa mig här eller? What? Wow. Och då wow. Wow på dig också. Hello, goodbye. Och då hej. No, rör mig inte. Rör mig inte. I hate you. Don't come here. Och han kommer försöka döda mig, eller hur? Det här är som Slenderman nu. Du får liksom inte kolla bakåt, för om du kollar bakåt, då är han där. Okej, akta nu. Fredrik, Fredrik, skynda Fredrik. Skynda Fredrik. Han är precis bakom. Fredrik. Wow. Vad hände? No! Fredrik! Oh, han flippade den. I hate you! You son of a bee! La la la. Okej, okay, så nu handlar det alltså om att vi ska ta oss från den äckliga gubben, okej? Okay? We got this. Wow, på dig också. Wow, fuck you. Kom igen nu Fredrik! Fredrik, Fredrik! Åh, vad vi simmar! Åh, vad vi simmar bra här! Jag tror att vi måste akta oss för stenarna med. Vilket gör saken ännu svårare. Oh no, we are tipping, we are tipping. No, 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 vi tippade! Och det var inte hans fel den här gången ens. Vänta, skämtar du med mig att vi måste zigzacka mellan det här? Det är så stressigt att han är bakom mig. Och jag måste undvika varenda liten stenbit här. Och hur lätt är det liksom? Inte lätt. Okej, akta de där stenarna nu. Kom igen, Fredrik. Du kan bättre än det här. Fredrik, Fredrik. Fel håll, Fredrik. Bra, rätt håll, Fredrik. No, no. I'm now stuck. No! Don't touch me! I hate you! Vi har inte tid för det här, Fredrik. Fredrik, lägg av! Lägg av! Fredrik! Ah! Lägg av! Lägg av! Nej! Jöns! Jag var så nära! Oj, det här är längst vi har kommit nu och jag är nervös. Jag vet inte vart det är, hur det ser ut och vart jag ska och hur jag mår och vem jag är och vart jag bor. Kom igen Fredrik, kom igen Fredrik. Nej, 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 akta stenarna nu. Kom igen Fredrik, don't fake this for me now. Fredrik, kom igen Fredrik, kom igen Fredrik. Vi är vid mål Fredrik. Kom igen. Oh no, och nu då? No, akta stenarna där. No, kom igen. Ja, fuck you Jöns. Fuck you! I'm in the water now. Okej, vi fick F. Så F's in the chat för mig, Martin Boom, för jag fick F nu. Tiden den här banan tog mig var 27 minuter och 34 sekunder. Okej. Okay.
All right, så det var I Am Fish. Det var de banorna som fanns just nu till spelet. Det är som sagt bara en prototyp. Men om ni gillar I Am Fish och vill se mer när hela spelet kommer ut, så gilla gärna videon, prenumerera om ni inte har gjort det. Så hörs vi i nästa. Ha det bra och hej då! Jag hatar Jöns med hela mitt hjärta, med hela mitt hjärta.